Också. Jag vet inte om det här upprör dig eller gläder dig, men det handlar om en lägenhet. Ja, det handlar om en rekordlägenhet, ska vi säga. Det är alltså 104 miljoner kronor är prislappen för den här våningen som ligger på Söder Mälarstrand i Stockholm. 418 kvadratmeter stor. Ja, det blir ungefär, vad blir det per kvadrat? 250 000 per kvadrat. Hoppa. Tänk om våra lägenheter också är värda det. Då blir det plötsligt lika. Är det Söder Mälarstrand? Är det inte Norr Mälarstrand? Alltså jag ser ju stadshuset där, så det är väldigt konstigt att ha utsikt över stadshuset om man bor på Norr Mälarstrand. Ja, det beror på vilken sida. Det där måste vi lista ut var den där ligger. Om vi ska lägga bud på den. Ja. Det går ju nästan hela månadspengen. Vi får gå upp och förhandla med chefen helt enkelt. Man har råd till mat om man köper den där. Ja, det är tur att man kan bo billigare också i hela landet. Annars skulle det gå åt pipan.